valpen är så söt. Det här går liksom inte. Vad menar du med det här? Jag är smart. Maybe we're okay if we don't look too close into the mirror. Just do as they say, let it all go, flow down the river. Oh my god. Jag är så bakfull. Jag är så bakfull. Vi var ute och dansade igår. Det var väldigt kul. Väldigt mycket tequila. Och jag lever på gamla meriter i hur mycket tequila jag tror att jag klarar av. För att nu kände jag, alltså nu, det var inte så att jag kom hem innan 3. Hade tänkt surfa idag. Absolut tänkt surfa. Kanske inte 5 på morgonen, men i alla fall den sena lektionen. Alltså, det kommer inte hända idag. Så, ni ska vara med. Det är söndag i Costa Rica. Klockan är 12. Och jag sitter och jobbar lite. Det är ju inte jättebra internet här, så alla vloggar blir lite släpande. Eller jobb generellt blir lite släpande här borta. Men det är också väldigt härligt att ha en ursäkt att inte vara på telefonen. Men idag är Amandas sista dag, sen åker hon hem. Och det känns väldigt tråkigt faktiskt. Jag älskar att resa med Amanda. Eller jag älskar mina vänner, så känner jag. Gud vad kul vi hade igår. Ni vet känslan av att så här, man är asbakfull. Man är liksom hög på hur kul man hade det kvällen innan. Exakt så känner jag. Så jag är sliten och skör och vill alltså bara flyta i en pool hela dagen. Och det ska vi göra. Eller typ springa ut i havet. Jag ska lägga undan telefonen. Jag ska köpa snacks. Vi ska ha en riktigt härlig dag idag, hörni. Förra vloggen så var jag jätteaktiv. Jag surfade och jag tränade pilates. Den här vloggen tillåter jag mig själv att ha en riktig slapp söndag med bara massa mys. Vad tycker ni förresten om den nya kameran? Ser ni hur den följer efter mig nu? I like it. Whoopsie! Idag är Amandas sista dag.
Vi är på stranden och solar och svettas. It's a sad day. Sen är jag 4 dagar innan jag ska åka hem. Du är kaxig. Åh, gör du samma sak med sina stora vänner? Jag bara, ja. Hi. Oj, it's a baby. It's just a baby. Too fast. You want to play with your dog? Oh my god, you're so cute. Oh. Hej. Nej men gud, benen och tassarna är så stora. Hej älskling. Och hej. Och hej. Det här är min dröm att ha en land som är för alltid med. Alltså den här valpen är så söt. Det här går liksom inte. Vad menar du med det här? Vad menar du? Hej. Really good. So it's like you guys just, go there, chill, Nu ska vi äta. you'll be happy. So yeah, anyway, I gotta see you in 3 months again. So, Oh my god, tassarna! Jag sa att du kan ta honom så länge ni tar hand om honom. Jag bara, Det! Silly asshole. men kolla örat. Nej, Jag tappar talförmågan. Du fattade vad det jag menade som det här. Gör du ett ljud? Han bara... Det såg ut som han visste inte om han skulle bita dig. Nej, jag kände... Det var helt okej. Oh my god, korven. Alltså, jag känner att jag kommer ta tillbaka honom till rummet snart. Alltså, Magen. Ja. Bebismagen. Hörru? Alldeles så Vadå? Alltså magen. Magen gör mig knäsvag. Oh my god. Oh my god. Jag tänkte han hade accepterat det. Nej, jag hade... Hi sweetie bee. Hej. Så mycket ämnen. Nej men. You don't have sleep so soon. Function in the world of my dysfunction in organs in many ways. So it's when I began to experience challenges in life. I was a successful doctor in my early 40s. Respected, but depressed and unhappy. Interesting to listen to you explain all this because for me personally, your work has impacted both me and recognizing the way that childhood experiences and me when I was inside my mother developing into a baby. And then I think about your work in the context of me as a stressed mother and the state that I was in when I was carrying any one of our 3 children and how that absolutely impacted their development. There's this kind of conflict that I feel between, oh gosh, I hurt my kids and I didn't mean to, and also this understanding that I think this is part of the human experience on some level. Well, first of all, when my mother was carrying me, I don't think she even wanted to be perfect. I mean, what? Jag tycker det här är så intressant. Alltså jag är ju besatt av psykologi och hur vi alla går runt och är
bara så självsaboterande i våra huvuden. Och den här poddavsnittet är Mel Robbins podcast och hon har Dr. Gabor Maté, tror jag man säger, som gäst i avsnittet, och han pratar om hur trauman påverkar våra hjärnor och hur trauman vi bär med oss från att vi låg i våran mammas mage. Och det är så jävla intressant, och det är så mycket med psykologin som intresserar mig. Hade jag pluggat, hade jag satt mig i skolbänken nu i vuxen ålder, så hade jag velat studera psykologi, för att det är så jävla intressant. Och det är så intressant för att det är liksom relevant för alla människor som går med 2 fötter på den här jorden. Det finns liksom ingen som det inte är relevant för, if that makes sense. Vi är så formade av, trauman är ju då inte det som händer oss, utan trauma är det som händer i oss när någonting händer. Och vi alla är ju formade av våra trauman, och det är undantag. Om du är någon som inte har, gud vad skönt. Alltså vi alla bär med våra egna trauman, det är det jag försöker säga. Och hur viktigt det är att inte döma varandra, för att vi har ingen aning. Vi har ingen aning vad någon försöker läka. Men också hur mycket det är som är så liksom instinktivt. Alltså rädslor vi har, stresspåslag vi får, som bara är för att vår kropp tror att vi behöver överleva någonting som egentligen bara är som en rädsla. Som verkligheten matchar inte det som händer i våra kroppar. Men vi har liksom ett konstant stresspåslag, för vi förstår inte vilka trauman vi faktiskt bär med oss och vilka triggers som väcker de här trauman i våran kropp. Jag tycker det är så jävla intressant, och jag älskar att lyssna på poddar som pratar om såna här ämnen. Jag har bränt mig på mitt bröst, och nu håller jag på med min ansiktsmask. Det var jätteskönt. Ni borde lyssna på det här avsnittet, för det är så bra. Och läsa hennes bok. Han ska också ha skrivit en bok, men den har inte jag läst. Man får så himla mycket perspektiv också, för att det är så mycket av liksom våra trauman som är från att vi är barn, som gör att vi fokuserar på att vi behöver leva upp till någonting hela tiden för att vara bra nog eller förtjäna kärlek, eller när verkligheten är att vi alla är, alltså vi är mer än perfekta. Alltså vi är verkligen precis den vi ska vara från scratch. Vi behöver ändra någonting för att förtjäna kärlek. Men jag tycker det är så jävla intressant och så himla bra påminnelse. För att det är så lätt att man börjar tänka på att man är otillräcklig på olika sätt. Och det är så synd att slösa det här enda livet som vi får och gå runt med så mycket smärta, när man egentligen har så mycket av livet att njuta av. Det är så viktigt att förstå sig själv och sina triggers och trauman och bara läka inifrån och ut, så att man liksom inte blir så formad av hur knäpp världen ser ut, och bara lugna våra nervsystem. Alltså nervsystemet som koncept är så jävla intressant. Hur det slås på när man blir nervös, eller när man blir stressad, eller när man blir rädd, och det är liksom kroppens sätt att signalera. Och om vi liksom istället för att hata det, liksom hata den här känslan av att pulsen ökar och att man blir liksom helt, det sticker i fingrarna, eller att man liksom inte kan andas ordentligt. Den typen av reaktion i kroppen säger ju någonting. Och bara att förstå så här, vad är det som faktiskt händer? Och vad är det som triggar den här känslan? Och vad kan jag lära mig av att det här händer i mig? Jag tycker mycket av det här som handlar om mig har jag egentligen inte lärt mig jättemycket hos psykolog. För jag har nog gått till psykolog i några år i perioder, så inte det var liksom först i 1 år, och sen så tog jag en paus, och sen så jag gått till en annan, och sen så gick jag till den jag går till nu. Men mycket av hur min egna hjärna funkar har jag egentligen lärt mig av att läsa böcker och lyssna på poddar, och inte jättemycket hos en psykolog, om jag ska vara helt ärlig. Däremot har psykologen gett mig verktyg hur jag ska liksom, det är som att när jag lyssnar på poddar om sånt här, om trauman och triggers och liksom hur hjärnan funkar, att typ så här, man kan inte ha
En känsla kommer inte utan en tanke. Så tanken kommer först, sen kommer känslan. Om man går runt och har en känsla, att man försöker liksom sortera, okej, vilken tanke skapar känslan. Och att man typ så här plockar isär hur man själv håller på och loopar. Men allt sånt lärde jag mig av att typ läsa böcker och lyssna på poddar. Men hur jag sen hanterar det och typ hanterar mig själv, det har jag ändå fått hjälp med hos psykolog. Men jag menar liksom, man behöver inte... Jag är för att gå till psykolog. Jag tycker att alla, om de kan, bör gå till psykolog. Men det finns också många andra sätt att läka på. Och där tycker jag verkligen att alltså, det finns så mycket information att hämta i böcker eller poddar eller studier. Alltså det finns så många forum, sociala mediekonton. Så om du är någon som är liksom på en plats där du vill förstå dig själv och läka dig själv, så är det så tillgängligt på alltså internet, helt ärligt. Men jag kan rekommendera mina favoriter. Så har ni någonstans att börja. Jag är faktiskt på den här platsen som jag typ började den resan. För att när jag var här under pandemin, då hade jag precis gått igenom ett breakup som var jättedramatisk. Och jag hade helt förlorat mig själv. Och jag var liksom bara på botten. Jag hade så dålig självkänsla och jag hade så låg bild av mig själv allmänt. Och jag hade så mycket ångest dagligen. Jag förstod typ inte hur jag hade hamnat där. För att jag är en väldigt glad person. Utgångsläget är inte så tungt som det blev. Så jag vill liksom hitta tillbaka till mig själv. Och det var här som jag började liksom lyssna på hur mycket poddar som helst. Jag började läsa böcker om väldigt så här spirituellt. Det var liksom en fas där jag var så här mycket energier, mycket liksom så. Men den här platsen är väldigt viktig för mig av den anledningen. För det är som att jag långsamt läkte här när jag var här så himla länge. Jag slutade vara så hård mot mig själv. Jag började lita på att allting löser sig och att allting händer för mig. Och människor som ska vara i mitt liv kommer att vara i mitt liv. Jag behöver inte ändra på mig själv eller töja på mina behov eller boundaries. Nu ska jag lyssna klart på den här. Och så ska jag gå och kolla på solnedgången. Gud, det känns knäppt att jag ska vara här själv nu. Alltså jag har ju Linnea och Maja och sen så har jag ett helt camp här utanför. Men det känns ändå lite härligt att få sista dagarna av att bara vara i min lilla bubbla. Och typ läsa bok och reflektera och bara vara. Solnedgångarna som är här är de finaste solnedgångarna kanske i hela världen. Man får liksom inte missa en solnedgång. Gud vad de brunnar. Mina flipflops gick sönder idag, så nu har jag 4 dagar av att gå barfota i djungeln. But I don't mind. Det är lite varmt på dagarna, men it's okay. I'm hushing the dog on the tin. I'm running up stones on the edge of the bend. Rally the troops for another refrain. I sing this softly to myself. I sing this softly to myself. I'm